Johannes här är en retorikmusiker. Så han har så himla varit en katt sista två veckorna. Vilket har skapat vissa svårigheter i vårt samarbete. Så jag trivar här i sin berättelse härnäst. Mest var det strax som jag har flyttat bort och krävt mat av mig. Och varje gång jag försöker få honom att skriva någonting, barnen har gått upp och lagt sig i fönsterkarmen och lappats ut. Men när vi ändå pratar om karmen så kommer vi upp med nästa stycke som skrivit av George Gissing. Och karmen är hans mest kända verk. Vi ska lära oss att lyssna på dräkten ur pärlfiskaren. Och det ska vi få höra på två alton. Anna Lindholm. Vi välkomnar.